هون يا جراد ستة في العلات ده بروكر عالدي فوق يا يا Är det någon som har packat med något som faktiskt kan vara till nytta? De här är helt magiska, men inte på det sätt vi behöver nu, tyvärr. Men den här då? Nyckeln till obehindrat inträde! Var hittar du den, Spike? I din rygga. Cozy måste ha packat ner den till dig. Hon har verkligen tänkt på allt. Vad kan den göra? Dess magi kan öppna alla dörrar, och eftersom magiska föremål inte har förlorat sin kraft än... Funkar nog bara en gång.